Man har en planka 30 meter från gropen. Damerna har 11. Så springer man in ungefär generellt 30 meter innan full fart. Och sen så mäts hoppet då från plankan. Jag kör höger på plankan. Höger, höger, vänster. Ut i grop. Och så mäter man vart jag landar. Då. När jag började så var det liksom, man provade på allt. Sen var jag snabb och jag hade spänst. Då började jag med längden. Och sen så småningom så var ju tre steget då. Det är inte det man börjar med, det är lite komplicerat. Så en gemenskap är ju att läsa såklart med sina kurskamrater. Men sen har ytterligare en gemenskap där man med idrottare som man kan prata sina elitidrottsproblem med. Nej, men jag ska på den här tävlingen och jag tenta dagen efter. Okej, vi kanske kan flytta den här tentan eller vi kan hitta på en annan alternativ lösning för dig. Och... Ja, det är enormt mycket virke in i brasan så att säga. Alltså brasan som vad gäller motivation och varför man håller på. Det är så kul att få det här upplyftet liksom. En ny hall och det är jätterimligt och det man vill ha. En ny tändning.